Här ska jag förenkla och jag ser att minus 16 det är ju en jämn kvadrat. 4 i kvadrat är 16. Och Det blir minus 16 så då kan vi använda konjugatregeln här nere. Och Då blir det x plus 4 här. x minus 4 där. Och x plus 4 i täljaren. Sen går det här förenkla bort den mot den. De är ju lika stora. och Man kan bara förenkla faktorer, ingenting annat. Och kvar här då och när jag förenklar så delar jag ju med det här jag förenklar. Jag delar med x plus 4 och delat x plus 4 med x plus 4 det går en gång. Och x plus 4 med x plus 4 det går en gång. Och anledningen till att jag är lite krånglig nu det är ju det att vi måste få den här ettan i täljaren. Jag tänkte bara visa varifrån den kommer. Den kommer här när jag förenklar. Och så får jag ett gånger den parentesen och det blir ju bara 1-4. Så jag får inte på något sätt göra om min nämnare till en täljare utan det ska se ut på det här sättet.